Hej, välkommen till kanalen Var redo. Idag är det vi som är ute och går i skogen. Jag och två juniorer, medhjälpare. Och vi ska fixa lite lunch. Helt enkelt. Så det blir inte så avancerat. Vi passar på att njuta av det fina vädret här. Häng med! Vad är det för spår här då, om vi ser? Det är en hare som har skuttat fram här. Här blir det fint. Här finns till och med ett grillgaller om man vill ha. Här tar vi. Yeah.
Tror ni det funkar här som stekspada? Ja. Jag tror också det. Varför gör det så? Torka bort snön. Soppan är varm. Vill du ha mer soppa? Vill du ha mer soppa? Nej. Kan man sätta den på sådär, så kommer det att smälta så har man lite diskvatten i den där. Just lite. Om man nu vill göra rent den här, jag tänkte vi ska äta pannkakor i de här också. Ja. Kan man bara ta lite snö så här och så gör man så här. Så kan man dra ut lite med fingret såhär. Så, ganska rent. Tillräckligt. Kan man stå där och vänta på pannkakor. För mig räcker det. Det kan man. Okej, jag rent den. Ja. Tänk om en hund har kissat där. Ja, det får jag glömde ju stekspaden hemma så jag fick ju tillverka den själv då. Det gör inget. Ska vi se om vi får någon fyr här på elden. Den är lite dåligt. Thank you.
Krispig att bo. Första pannkakan blev lite degen, men sen blev den väldigt bra. Är det någon som vill ha mer pannkaka? Ja! Ja, fixar vi det. Om du delar den här videon, ge en tummen upp, skriv gärna en kommentar nedanför och prenumerera gärna på kanalen, det kommer mycket mer. Ha det bra, hej! Det är en rymlig sidoficka på ryggsäcken här. Rymmer ett helt liggunderlag.